Trädgårdsgymnasien-telefon. Är det på kulturdepartementet? Ja. God dag, Rune Foss heter jag. Jag ringer från Kulturhuvudstad 98, Stockholm. Ja. Vi har ju fått den stora äran att ha Kulturhuvudstadens titel under nästa år. Ja. Så projektgruppen är igång och arbetar redan. Ja. Vi har satt ihop en stor glasmosaik kan man säga i form av ett korsord. Där vi har skrivit in alla Nordens huvudstäder i form av en ordfläta. Du förstår, bokstäverna går in i varandra och det är marmor, bottnat allting. 10x20 meter kanske. Jaha. En stor pjäs som vi tänkte ha vid Norrtull när man anländer till staden. Så kan man säga, ja här är Kulturhuvudstaden 98. Nu har jag råkat på ett problem bara. Mm. Och det är att jag inte får in Oslo. OSLO går inte in i den här korsordsflätan. Jaha. Osol däremot skulle gå bra. Alltså att vi byter de två sista bokstäverna. Ja, det var dumt. Ja, visst är det dumt. Jag känner att jag har målat in mig ett hörn lite grann här. Men då snackade vi lite grann om det där och då så sa de så här att vad fasen, Oslo, ni heter ju Christiania bara för fram till 1905 eller något sånt där. Att det kanske inte är så noga att vi gör ett litet undantag. Ni säger tummen upp, kör. Vi blundar för det och sen spelar vi med glatt här i Stockholm och så skriver vi Osol istället då. Och sen byter ni tillbaka när kulturperioden är över här i Stockholm och den vandrar vidare. Nej. Du skulle kunna få in Loso, men det förutsätter att Köpenhamn byter till Namnam. Och det har jag svårt att de går med på. Det är vanskligt. Det blir ju ännu konstigare. Ja. Så det enklaste vore om jag kunde få med er på detta. Jag hör din tveksamhet, men du kanske sitter och undrar... Det är så rart. Nej, men att du tänker lite, what's in it for me? Ja, alltså, vad ligger i det för mig? Nej, jag syns bara det hörs helt märkligt ut. Ja, visst har vi lyckats få ihop det på ett konstigt sätt. Ja. Men jag kan säga så här, att får vi hjälp med detta, då kan jag skicka som tack och plåster på såren, eller kalla det vad du vill, en handduk där det står Stockholm, eller ja, det står Nostock står det på den, vi fick inte, Nostock Lyckoknullstad. Du, jag föreslår att du sender en telefax till informationschefen om detta, så kan hon se på det och så kan hon kontakta dig. Okej, ja. Det kan vara en bra början. Ja. Välkomna 98. Ja. Tack. Hej. Hej.